här på Stenkrossen i Lund, det är Ozone Battles! I samarbete med Ice Cold Battles! Yeah! Applåd! Och stor applåd för Umeå Teaterförening och Allmänna Arvsfonden också! Ska vi presentera artisterna? På vår högra sida har vi Nastu! På vår vänstra sida har vi Grape. Jag måste på riktigt bara säga en grej. Jag kommer ta för givet att alla dina rader är skrivna av Reefa. För att du är den enda som reagerar på Umeås sponsorer och plus att Kim står och kör att det på sitt eget event, så är det uppenbart att alla skiter i din liga. Har vi börjat battla det? Okej, okay. vi har inte synat snabbt, men vi har börjat battlen. Men det är inte jag som börjar. Ja, jag ville börja. Vi börjar, kolla där. Maus. Ja, han började ändå. Grape, erkänn. Du satt och kollade på mina battles och masturbera. Och efter du ejakulerat satt du där och fundera. Fan vilken komplimang. Jag kom för nasty på momangen. Jag har sperma fulla handen. Det är väl så du stylat håret med Sadi som den där Mary. Och Grape tycker att han är feminist. För det är fan svårt om inte misshandla kvinnor. Det är visst en bedrift. Och han tycker inte att det är värt mödan att leta efter mödomshinnan. Säger tjejen att hon är oskuld, tycker att man ska tro på kvinnan. Jag måste lätta på trycket. Det är något jag verkligen behöver. För många män skiter i på kvinnor, skiter i kvinnor, men skiter på er är det första vi gör när vi föder. Och du ser ut som en riktig motherfucking Kuli Alibanjar. Det betyder igelkott. För du ser ut som en och har en liten snopp. Flopp. Time. Ja, det var ju verkligen fett, men allting du sa var långt ifrån sanning. Kalla mig för feminist. När du är feminist och stöder kvinnor, man står här i ringen och försöker vara manlig. Men jag har alltid drömt om att få genomföra ett komplett samlag med en mörkhyad bombshell babe. Och nu verkar det som att jag får fortsätta vänta. Jag har ändå redan träffat den rätta kvinnan jag vill åldras med. Och förväntar ni er att se Grape som vanligt, den komiska sidan, med massa kul skit som är trådet, så blir ni besvikna. Nasty, bruden som gör varenda kille äcklad så de dissar dig. Gör sin Facebook-status på var i lingonveckan hon befinner sig. Ozone är original, så jag ska örfila denna fittan till hennes ben jag vika. Hallå, jag är mörkhyad och en kvinna, så jag kräver att få en egen liga. Sagt och gjort. Sagt och gjort, du fick det stort. Men för att vara feminist och mansfientlig, kvinnor är mer än dubbelt så bra. Så har du ett väldigt ologiskt tänkande och rent av en dubbelmoral. Ska du slänga sanningen i sjön så bör den väga tungt, för annars flyter den upp. Om nu en kvinna är självständig nog till att leda en egen liga, varför ska du då hela tiden rida på hyper och choice? Och långt, långt back in the day så var du en som varje vit kar hatade. Din liga är sponsrad med mina skattepengar. Bidragstagare. Se mig gå över gränsen när jag kallar dig no. I call you vinerbröd. Fuck, skämta. Bara säg och vänta. För denna bärden kommer att bli din död. Välkommen till Skåne, svensk jävel. Kom igen nu, Grape. Inte kan du förlora mot någon som mänsar. Ja, jag mänsar. Och Grape, han kämpar. En förlust i Umeå hade nog varit enklast. Men jag ville att det skulle kännas. Vill att kolla dina kompisar i ögonen och se hur de börjar skämmas. För jag kommer dränka dig i mänsblod och tvinga dig lyssna på mina känslor. Jag kommer äta samma sak i några vändor tills du inte pallar trycket som stiftpennor. Och Grape, han tror typ att han är min mentor. Försöker lära mig hur man använder skällsord. Men Asteo, du får säga neger. Jag måste säga en ord. Som att antydningen inte är nog. I ett rum bland svarta hade detta varit självmord. Och i ett rum bland svarta kvinnor hade vi bitchläpat dem i blodfyllda bindor. Men du var i ett rum bland vita män och jargongen där är ju rätt så känd. Speciellt när den är fylld med Mr. Cools gäng. Och ni tror typ att jag är Batty Games sugar mama. Men jag styr över massa vita män. Kalla mig för Obama. Tack. Jag gillar din stil, men dina budskap går inte fram. Det är klart som fan att jag kan förlora, men jag är en gentleman. Men, i alla fall. Shit, nu ska jag bara komma på vad fan jag är. Bla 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 bla. Alltså det är ditt fel, detta.
Fan, det är fan ditt fel att detta händer och att jag typ skulle förlora på namn. Men som sagt, jag är egentligen man. Kuken alltså. Väl! Just det. Jag sänker henne stenhårt. Du har aldrig kysst en kar, bara ändå bevis på kast du är. Och du brände din BA för den hade du ingen nytta av med tanke på platt du är. Som sagt, jag sänker dig och moonwalkar över dig till Billie Jean. Du är ett riktigt svin, sliten och stinker billigt vin. En lögnaktig kvinna, jag lämnar sådana brudar strypta i en pöl med blod. Till och med jag presenterar Gudrun Schyman. I mörk version. Men misstolkar man rätt, för jag är för jämställdhet och riktig könsbalans. Allas lika värde oavsett bakgrund, men fuck kvinnlig övermakt. För fisledare är ett riktigt sprutluder. Du suger kuk, Gudrun. Och med all respekt till normala kvinnor som inte bara ska peka ut männens fel och brister. Okej, att varje man har en svinjen, men det är 8 fall av 10 tack vare dessa extrema feminister. Och du ville bli en stark kvinnlig förebild, men du blev ingenting, väckling. Så nu återstår bara en sak, feministjävel. Hail to the king, baby. Och Paolo Roberto är fett. Bara så du vet. Tack. Det kom och passera. Grape gör noll ändring. Jag tycker att det är dags att vi noterar att du ser ut som en skånsk inlandsnorrlänning. Plus att du är fäst vid Systembolaget och du är inte särskilt fager. Det första din läkare sa till din mor var jag beklagar. Du har typ fått det fulaste barnet och din mamma sket nog utav det. Plus hon sket ju på Grape. Och du är sjuk ända in i membranet, precis som din fader du är. Produkt av inavelt. Jag hoppas ni förstår varför Grape har minst sagt taggarna utåt. Hans liv har fan varit skitsvårt. Men synd att dina bars inte sticker ut lika mycket som ditt hår. Och inte ens det når höjden av vad mitt når. Ja, förlåt. Okej, här man fall. Ice cold. Ni tävlar om platsen som nummer 1, men ni blir aldrig någonting. Cold. Bara en kan bära det namnet med respekt och det är Steve Austin. Ice cold är kassa på battle, så nu bråkar jag med er. Och det är på riktigt. Era MCs vill inte att något hamnar på nätet så fort man inte tål och leker man själv gett sig in i. Och nu ska jag få denna bruden att lipa, för du är ju ice cold, så jag ska avsluta iskall. Din pojkvän älskar Star Wars, så han lär väl när som helst träda fram, peka på mig och bara I am your father. Trogen som du är så lär du haka på och peka på mig och bara Yeah, I am your mother. Så du är min mor och du gjorde din första battle på ett ställe där du är hemma, trädgården. Jag är din son, men eftersom du är en vilsen själ så kan du betrakta mig som djävulen. Så fear the reaper, för du ska möta Mr. Mayhem, så fuck din själ. Du flyr tillbaka mot trädgården, men jag är dig hack i häl. Och jag varnade dig bitch med dina kassabars, kommer vara anledningen till att du idag tar dina sista andetag. Så real talk, du ska ta detta som hot. För djävulen är lax och fuck gränser. Jag kommer att avrätta min mor i trädgården i natt. Jax Teller. Vad? Vi är strax tillbaka. Ah, vi går till domarna. Snackar ni. Vi är tillbaka från domarna och vi har ett domslut i den här bären. Med 2-1 så går bären till Nasteo! Lägg nu på de här båda! Kom igen! Ice Cold, Allmänna Arvsfonden, Umeå Teaterförening. Oh, ja. Oh! What? What? Ja.